Kurserna ska ju motsvara någon form av järnkort. Ja, det är väl tur. Hej, hej. Jo, jag tänkte bara berätta lite om hur ni kan delta i den här konserten som jag tänker göra nu. Och det kan ni göra på det sättet att om ni vill så kan ni sätta er på de här stolarna framför de här Dream Machinesen som är här. Och om ni sätter er eller står runt om dem, då kan man vara flera stycken. Så om man blundar så kan man uppleva olika färger, och egentligen om man håller på en längre stund så kan man se olika symboler och grejer. De här Dream Machinesen uppfanns av en som heter Brian Gyson på 60-talet. Han satt i en buss. Han åkte buss och lutade sig mot fönstret och blundade. Och åkte i en slags lång allé där det var massa träd planterade så här ganska symmetriskt. Och träden bröt solstrålen som kom mot fönstret. Och i och med det här liksom rytmiska mönstret som uppstod så fick han massa bilder på näthinnan. Och en vän till honom hjälpte honom att designa de här maskinerna. Den här funkar inte riktigt så bra. Så bara testa liksom, sitt en stund och testa och byta av liksom och bara känna på det. Det är fint. Okej, nu kör vi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.